Nomineringsfilmerna för årets bygge sponsras av Kramo för en bra dag på jobbet. På Lusthusbacken strax utanför Piteå smälter de fyra hyreshusen väl in i naturen runt omkring. Projektet har haft ekologi och innovation i fokus, samtidigt som entreprenörerna har utvecklat ett eget system för industrialiserat byggande. I det ingår att bygga 60-70% av prefabsystemet i egen fabrik, medan resten sker under ett specialutvecklat väderskydd ute på byggplatsen. Det är det att vi vill ha en lösning utan en struktur. Alltså vi har bara tältduken som vi har knutit fast i betongvikter och så blåser vi upp det. Och det krävs väldigt lite energi. Det är 5 hästkrafter som behövs för att hålla uppe det tältet. Och det klarar då 25 sekundmeter har vi testat. Man garanterar att det ska klara 40 sekundmeter. Och snö klarar det också på ett bra sätt. I vinter har det varit extremt mycket snö här och vi har klarat oss från att skotta. Vi har till och med haft bodetableringen inne i tältet, så att det var väldigt förmånligt i vinter. Vi har inte haft en enda dag då var det driftstopp på grund av snö, vilket är tämligen unikt i den här vintern och de här breddgraderna. Anders Eriksson och Mattias Henriksson var till att börja med konkurrenter inom hustillverkning i trakten. Men efter att ha insett att de hade samma visioner kring hållbart byggande startar de bolaget Grönbo tillsammans. De har kopplat specialisten på ekologiskt byggande, arkitekten Maria Block, till sig och har i projektet gått på djupet för att minimera användning av bland annat lim, fäst, fog och avjämningsmassor. Att hitta material med minst andel olämpliga kemikalier har varit ett viktigt fokus. 90% av byggnaden består av trä. Till och med badrummen har fått en ovanligt stor andel trä. Ytskiktet i badrummen utgörs av en fiboträsporskiva. Det är en högtryckslaminerad plywood med ett tunt ytskikt på som är fuktspärren i själva väggkonstruktionen. Och den finns ju i olika färger och kulörer och mönster. Så det går att hitta en bra variation i uttrycken även inne i badrummen. Och sammanvägt så ger det en miljöriktigt badrum och det är en möjlighet för oss att ha en bra industriell process, vilket ger en låg kostnad, låg byggkostnad. Beställare av de fyra husen är familjeföretaget Polarenen som har bestämt sig för att satsa på hållbarhet och fastigheter. De ska nu äga och förvalta de 24 hyreslägenheterna. Lusthusbacken har varit ett pilotprojekt för alla parter. Men även Polarenen är nöjda med samarbetet och slutresultatet. Det mest tilltalande är den genuina ärlighet och önskan om en bra värld som vi delar med varandra. Att kunna ha en uthållig försörjning på vår planet. Och att träffa de här människorna som har byggt det ger mig en väldigt varm familjekänsla. Som att vi har samma grundvärderingar. På Lusthusbacken har man testat många nya lösningar, bland annat ett vakuumstyrt varmvattensystem och ett stomsystem som reducerar stegljud på ett nytt sätt. Mest i ögonen fallande för den som kommer hit är kanske ändå fasaderna som består av obehandlade spån av regionalt vuxen asp. Och som man räknar med ska vara underhållsfria många decennier framöver.